Hej allesammans, ni kollar på Strula Live. Programmet där vi tillsammans med er kommer bjuda in hemliga Strula gäster och ha jättekul, göra utmaningar och så vidare. De som sitter bakom masken här har båda varit med sedan säsong 1 av Strula. Och ni kan ju också chatta med oss under tiden. Vem är smartast? Fan, vad äckligt. Okej, då frågar jag. Alltså, du är väldigt nära. Du ser Strula Live varje tisdag klockan 17 här i SVT Barn.